På Instagram har nu Anna Brolin lagt upp en bildserie på hur hon har sett ut i rutan under hennes senaste sändningar. Ofta lägger hon upp bilder för att visa sina följare vad hon har för kläder hon har i, efter fem, och hur hon är sminkad och friserad. Hon uppmärksammar ofta de duktiga sminkösarna och stylisterna som jobbar bakom kulisserna på TV4. Den här gången är det en speciell typ av fläta som Anna vill visa upp för tittarna. Den verkar ha följt med länge i hennes liv. Appreciation post till 90-talsfrillan som hägrade på gympatävlingar som fick följa med in i studion, skriver hon på Instagram. Responsen från följarna är mestadels positiv. De tycker att frisyren är jättefin. Wow, så vacker du är Anna, sannoliken läcker, skriver en person. Så vacker du är Anna, kommenterar en annan. Somliga tittare blev helt tagna av hennes utseendeförändring. Man kippar efter luft ju, skriver nämligen en person. Du är så underbart vacker, och kanon på det du gör, uttrycker någon.